Som sagt, tidigare var jag inne på att det är en fantastiskt stor marknad för både miljöbovar och miljöhjältar med de här 72% som gärna betalar mer. Och alla befinner sig någonstans på den där skalan, vare sig man är medveten om det eller inte. Och det vi egentligen vill göra nu, vi vill jobba för att de som ser sig som hjältar, deras egen självbild är hjälten, kanske kommunicerar sig som hjältar, men kan bli avklädda vid en granskning, typ den här som Toyota gjorde. Det är lite tragiskt på något sätt det här med en sån jättebra bil med såna bra värden och så kör de bort sig i en kampanj. Det är ju väldigt, så att säga, skott i foten när man ändå har så bra på sig. De vill vi liksom positionera om. Vi vill åtminstone att de ska vara medvetna om de är bov, fast de tror sig vara hjälte, så vill vi att de företagen ska veta det. Vi vill också att de företagen som tror sig vara bov men kanske är hjälte ska veta det, så att man kan kommunicera på rätt sätt. Det är liksom vår idé med O2. Och då gör vi det enligt en särskild arbetsmodell. Det här är den arbetsmodell som de flesta reklambyråer jobbar efter, med analys, strategi, idé, produktion och uppföljning. Så där jobbar alla mer eller mindre. Men det vi gör nu då, det är det att vi lägger in ett grönt filter, precis som på fysiklektionerna i skolan, så sätter vi in ett grönt filter någonstans på vägen. Och vi kallar det för green screening. Det var det som Andreas tidigare berättade om. Alltså en relativt snabb koll, var befinner ni er, genom att ta reda på fakta om företag eller produkt. Om vi sen ser att det finns motiv till att göra en djupare analys, då lägger vi på, så att säga, en grön analys också på analysstadiet innan vi börjar jobba med förslag till strategier och kommunikationsidéer och producerar. Så att vi lägger in det som en lika tungt vägande faktor som övrigt analysarbete om produkt och marknad och pris och alltihop det här. Så det är en sorts dubblering av analysfasen, det som är det speciella med den här O2-modellen.